I Indialand bak Himalayas rand, där hände det konstiga saker ibland. Där bodde en trollkarl, han trollade så att 8 blev 19 och 19 blev 2. Han trollade så att ett berg kunde bli en fetistas bulle med vispgrädde i. Så vattnet som rann i en flod 1, 2, 3 förvandlades både till kaffe och te. Han trolleri trollade också så att ett nötskal stack ut som en ståtlig fregatt. Så stjärnorna regnade ner som guldsand och månen föll som en citron i hans hand. Och kejsaren av Kina, han sa, jag slår vad att ingen förvandlar sig till en monad. Haha, ropte trollkorn, se då på min kraft. Och simsalabim blev han till ett glas saft. Men solen sken het över risfält och älv, och trollkarn blev törstig och drack upp sig själv. Det skedde i misshugg som ni nog förstår, men det har han ångrat i 700 år.